mig är det den upplevelsen jag har och det mottagande jag får av alla som kommer hit. Och då måste jag säga att det positiva intryck och det positiva gensvar jag får, det är det som är ljusstort för mig. Och att jag får förmedla. Jag är fågelskådare och jag är väl romantiker, poet, säger jag, och skriver gärna ord till någonting, skogsupplevelser. Jag kan ju alla läten i skogen, så jag är ju en drömmare ute så på det viset. Alltså. Så då blir det mina målningar så, och jag målar ju allting här hemma. När jag kommer hem så är det liksom upplevelsemålningar jag gör på något vis då. Det här. Och då blir det naturmålningar som jag tycker är vackert, den skönhet jag vill förmedla. Och väldigt många fortfarande tycker att det är skönt att det föreställer någonting liksom så här, va? Och slipper kosta flera miljoner. Det kommer till dig igen.